sjunger. Var en stund. Kom in. Men kom in nu. Jag drev av mig passet i någon sista.
En liten reva. Ja, men jag kommer. Nej, jag är inte liksom är varm. Filma. Jag var också jättevarm så det var jobbigt att hoppa i. Nej, jag var ju inte varm. Jag känner mig när jag hoppar. Det är för kallt. Nej, det är skitskönt. Det är oskigt. Ska du gå? Tänk dig vätten när det är 2021. Kom igen nu. Eller hur? Åh, vad gott. Jag måste skriva mina brallor. Ja, men bara lite. Jag håller mig i baken. Det var din timme.